I dansk tv så brukar det ofta se ut på det här viset. Det är Mette Löfbom som är tv-kock där, precis som vi brukar ha här i kökets middag med mera. Men nu har hon flyttat sig från Danmark till Sverige. Och gör debut i svensk tv. Varmt välkommen hit. Tack. Tack så mycket. Vad är din historik vad gäller matlagning? Ja, jag är inte kock. Nej. Men jag har ju gjort mat hela livet. Och jag började en Facebookgrupp som heter Salathusen. Bara 4 år sedan. Och nu gör jag kockböcker. Ja. Du, jag läser i början på din nya bok som heter Kålboken att du åt kål hos mormor och morfar. Precis. På 70-talet. Ja. Och då tyckte du inte speciellt mycket om all kål. Nej. Hur kommer det sig att du har gjort kål? Ja, precis. Det är så här. Kål är ju en fantastisk råvara. Men du får inte kocka den. Men du kan grilla, marinera och backa och sylta kålen. Så blir det så bra. Men du får inte kocka den. Det luktar och smakar illa. Det är ändå bra att du är ärlig med det. Att det kan gå riktigt illa. Men det kan också bli så bra. Och du ska använda olika sorters kål idag och göra 3 olika rätter. Ja, vi kommer att göra 2 serveringar med kål som jag marinerar. Mm. Och 1 servering med blomkål som jag backar. Mm. Och den kommer till att smaka precis som en barbecue. Ja. Den sparar vi till senare. Ja, precis. Var börjar du? Jag börjar med en sallad med vitkål. Och jag börjar med att snitta den. Eller klippa den med min mandolin. Ja. Kan man klippa på... Nej. Man säger snitta. Snitta. Ja, men ni säger klippa. Nej. Vi kan säga vad som helst. Ja, precis. Ja, bra. Vi förstår det. Det är jag väldigt glad för. Jag blev lite nervös när jag hörde att du ska prata danska. Men det går så bra. Ja. Jag har lite svårt med dialekter. Jag har lagt in ett annat svenskt ord i danska. Jag är så glad för det. Men den här kålen kommer jag marinera. Och jag har pressat saften från en apelsin här i. Och jag tar skallan också. Och putta ner här. Okej, zesten där i alltså. Och så har du pressat en apelsin. Två apelsiner. Två apelsiner, ja. Och så får jag marinera kolen. Jag har lovat lite här. Så här. Ja. Och det ska egentligen stå och marinera i 10 timmar. Oj. Okej. Ja. Mm. Ja. Minst 10 timmar eller just 10 timmar? Ja, 2 går så bra, men 10. Mm. Och det gör kolen mjukare. Mm. Och blöt. Och den blir mer söt i det. Mm. Du, vad har du lärt dig din fina svenska? Jo, jag jobbade i Varberg för Eko. Sen 10 år. Okej. Okay. Ja. Ja. Bra. Och sen det var länge sett. Ja. Du ska använda de där mandlarna också. Jo, precis. Jag. Ja, när vet det var. Den där kommer ta flera timmar innan den är varm. Okay. Den där bråkar kockarna också. Ja. Men jag blir så glad dels att man får lära sig nya recept, men också att du använder kål som huvudingrediens eftersom det är ju billigt. Ja, nu efter jul och nyår är det många med mig som uppskattar det. Ja, men vi äter allt för mycket kött. Mm. Det gör vi. Och det är så bra med kål. Du kan hitta kål hela året runt. Mm. Alla säsonger. Och det är ju billigt. Mm. Och det finns så många olika typer av kål. Ja. Där har du apelsinmarinerade varianten. Vad ska du göra med mandlarna? Om det funkar så får jag stäcka dem. Det kommer ta lång tid, du får berätta. Då tar jag en tamarisås och häller över. Du får det på hög värme. Ja, ja, på hög värme. Och det dampar och så blir det salt och crunchy. Okej. Okay. Ah, vad gott. Och hur serverar du? Hackar du dem? Ja, en liten hackning, ja. Och så puddar jag i också apelsin och äpple. Ja. Och en lilla smule ötta på toppen. Men då får du fortsätta att komponera ihop det här så går vi igenom det och testar lite när vi kommer tillbaka senare och tar recept nummer 2. Precis, tack. Tack Mette. Inspiratören Mette Löfbom som de danska tv-tittarna är vana att se så här. Ja, hon kallas för salladstösen, fritt översatt på svenska och är mäkta populär i hemlandet. Har gjort boken Kålboken som nu finns att läsa på svenska och vi lagar lite maträtter ur den. Vi och vi ska jag väl inte säga. Mette. Hej. Hej. Hej igen. Välkommen tillbaks. Vad startade du upp med när programmet satte igång tidigare? Ja, vi börjar ju med salaten med marinerad vitkål. Just. Som är marinerad i apelsinsaft och skall. Bara det? Ja, ja precis. Och vi kommer att göra en väldigt simpel dressing. Och så kommer vi det ihop med äpple och apelsin.
Och så har vi salaten. Så gör vi de här mandla som vi stekte. Som du höll på att steka. I tamari. I någonting? Ja. Ja. Och stekte den på en panna och så kom ihop tamari. Så var det. Ja, eller soja. Mm. Ja. 10 timmar skulle det här ligga ungefär för ihop. Ja. Vad blir det för smakkänsla? Liten kött. Ja. Söt. Mm. Och mjukare. Och inte så bitter. Nej. Men blir det som före, tänker du? Eller hur äter du den när under middagen serverar du den här? Ja, den går bra till en kyckling. Ja. Ja. Perfekt. Och ja. Nu säger jag att nu har du nu får en annan in kål med dig. Barbecue-blomkål. Nu är det dags för den, barbecue. Ja, precis. Ja. Shoot. Ja. Ja, så är du klar. Ja, jag är klar. Ja. Ja. Den här är jag nyfiken på. Ja. Ja. Men jag har ju rödin marinata på krydda. Mm. Och det är i att muscovado-socker, chili, paprika, svartpeppar, spisskummer, vitlök, saltpeppar, olivenolja. Mm. Den har jag rört samman igår kväll. Ah, okay. Ja. Och så får du pensla hela blomkålhuvudet. Yeah. Så får du backa det i ovnen i ungefär 30-35 minuter. Mm. Vid 220 grader. 220, ja. Ja, precis. Och tar du ut. Och så har jag gjort en ötolja. Jag mixar öta med olja, kör det varmt, cirka 5 minuter. Så blir det klargrön i faken. Och så rör jag en ötkräm med yoghurt. Och den här. Vilka örter direkt har du i? Sorry? Vilka örter? Heja, dill och mynta. Mm. Du förbrukar de örter du har. Ja. Ja, det är bra. Man tager vad man haver. Ja, precis. Blomkålen, när jag har den i ugnen, hur vet jag när den är klar, när den är färdig? Ja, det får vara en liten bit. I mean, den får inte vara för blöd. Nej? Nej. Okej, så det krävs ett par gånger för att testa sin egen ugn. Och det man får huska med blomkål, det är med all kål, det är ju för att gämma det hela. Och kommer det ihop i soppa eller ljusmaskinen? Mm. Ja, du får använda det i en wok. Inte? Nej. Nej? Okej. Det blev fingret för det. Vad bra. Alltså, det är så spännande att höra om smakerna, men vi får testa dem lite senare i programmet, hoppas jag. Ja. Du har en blom... Ja, just det. Men den är ju ung. Ja, precis. I boken så ser vi över 130 recept med kål. Och precis. Jag blev så här, wow, kan man göra så mycket med kål? Men du älskar ju verkligen kålen och alla olika sorter. Ja. Vad är det som du tycker är så fint med det? Med kålen? Ja. Ja. Det är ju precis att den har så mycket sprödhet och den har så mycket smör. Och du kan göra allt. Du kan ju backa som vi gör nu. Mm. Du kan grilla och steka allt med kålen. Ja. Det är det som är så bra med kålen. Och så går den ju mätt. Och det är en billig råvara. Jag skulle säga det. Plånboken säger hurra! Ja, om du vill ha en köttfri dag så är det ju perfekt med kål. Men jag håller med dig och jag blev ännu gladare när jag kände doften från den där. Ja, riktigt, riktigt bra. Ja. Vi kommer tillbaks med ytterligare en rätt om en liten stund. Mm, super, super gott är ju faktiskt med kål som Mette Lövbom från Danmark gör för oss och med oss och till oss hela morgonen. Precis, Jag var inne och kikade i ugnen tidigare för rätt 2 av 3 som du jobbat med idag har du placerat in i ugnen. Vad är det vi pratar om? Välga. Ja, rätten som du har konstruerat här framför oss. Ja, vi pratar ju om en sallad som har marinerat i apelsin. Mm. Ja, och så var det en ugnsbakt blomkål, en barbecue. Ja. Och vad hade du på den? Där kommer vi en ärtolja. En örtolja som jag mixar med lite yoghurt. Ja. Ja, och lite örta. Som du har lagt på den? Väldigt simpel. Ja. Ja. Mm. Och så in i ugnen i 20... 30 minuter. 30 minuter, ja. Och nu har du tagit en grönkål istället. Ja, nu får vi pröva en grönkålsallad. Så här brukar jag rågrönkål som jag marinerar i dressing. Och den här salladen är jättepopulär i Danmark. Mm. För jag har en dressing som Voje puttar wasabi. Du känner det från sushi. Ja, precis. Och en sallad måste ju ha något knäcka, något sötma. Mm. Och det är också viktigt att du gör med farvarna som i den här, var jag puttar granatäpplar i. Och så har jag morötter i olika färger. Och så har jag aprikos. Så, och så till sist så röstar jag hasselnötter i en panna. Aha, okay. Kan du komponera ihop den här nu? Hinner du det här på någon minut? Att mixa ihop den här nu? Eller hur ska det tar bara 5 minuter. Okej, ja. Men äntligen så har jag faktiskt marinerat kålen. Den har du gjort, ja. Precis. Och den är klar. Mm. Mm-hmm. Och sen bara i med...
med morötter som jag snittar och så granatäpplen och så lite hasselnötter också. Du, en fråga. Du kallas för salladstösen i Danmark. Folk läser dina böcker och gör dina recept och vi håller på att lära känna dig här i Sverige. Precis. Hur mycket kål och hur mycket sallad äter man i Danmark? Bilden som vi har är att man bara typ äter pölse. Nej. Ja, men vi äter ju mycket grönsaker. Ja, det gör vi. Det är väldigt populärt. Det veganska kök och det vegetariska kök är ju väldigt populärt. I Danmark? Ja. Mm. Jag tycker det är också här i Sverige. Ja, men det är på väg att ta mer plats. Många försöker nog bli bättre på det. Klokare och klokare. Ja. Men du, liksom många andra, så har ju haft negativa upplevelser av kål. Men då har du sagt att det är ju för att man kokar den. Det får man inte göra. Nej, det. Du tar bort all smak i kolan om du kokar den. Mm. Det, så jag marinerar den istället. Vi får testa dina saker om en liten stund. Nu har vi tre olika varianter och vid 20 över 11, 5:30 så smakar vi lite. Ja. Mm. Tack, Mette. Och du, kål ser vi är huvudingrediensen. Du får berätta om vilka rätter vi har framför oss nu. Ja, vi har en sallad där på rå grönkål som är marinerat i wasabi, olivenolja och citron. Och så är det morötter och resten av hasselnötter. Och så är det, vad heter det? Det söta. Aprikoser och granatäpplen. Mm. Precis. Ja. Det här började vi med i morse. Vitkål och mer. Det är vitkål som jag marinerar i apelsin. Ja. Och så har jag stekt mandlar i tamari. Så det är äpplar och apelsin. Och så den här som jag var in, den kommer in huvudet nu. Och doftade på. Ja. Det här är blomkål. Ja, det är blomkål som är ugnsbakt. Som en barbecue. Ja. Ja. Så kommer jag servera det med en örtkräm här. Ja, men eller hur? Vill du ha den första också? Nej, jag vill ha blomkålen här. Ja. Du skriver på din bok som heter Kålboken, till vardag och till fest. Precis. Året om. Ja. Hur tänker du då? Jo, men det är ju sallad till vardagen. Mat ska vara simpel. Så det behövs bara 5 råvaror för att mixa en sallad. Och så är det sallad till högtider som jul och nyttår. Mm. Och där är mat till fatten också. Alltså snabbmat. Snacks. Mm. Ja. Kan du skära upp den här till mig? Vill du också ha Man älskar ju det mesta med Danmark. Jag har till och med bestämt att mina barn ska ha danska namn när de väl föds, om de föds någon gång. Vad sitter du på då för namn? Palle och Lärke. Underbar namn, eller hur? Ja, precis. Ja. Så att Danmark är det. Nej, det här blir bra. Jag tar väldigt trevligt. Du sa att vitkålen skulle dra i 10 timmar, men det funkar så här efter en halv timme. Mm. Men barnen är ju annars kanske det svåraste att få att tycka om grönsaker och då inte bara tomat och gurka. Ja, men det är ju precis med barn som det är med oss. Alltså, de kan ju gott gilla smak. Det är ju viktigt att du jobbar med smaken i det som du gör. Och kryter det. Mette, tusen tack för att du var här.